Kjell-Åke, nu ligger det förpackningar i soporna igen. Ja, jo, jag visst. Jag tänker lite fel där. Men jag har gjort den här som ska hjälpa mig att tänka rätt. Håll fram den där. Mm. Nu försöker jag slänga den här bland soporna. Hur tänker du, människa? Men inga förpackningar i soporna i alla fall. Lite finjusteringar bara.